23.31 ger exempel på en andragradsfunktion med nollställe när ställena x1 och x är lika med negativ 7. Okej, ska vi titta. Det enklaste egentligen är att ni kan nollställe i alla fall är x minus 1. X plus 7 är lika med 0. Därför om ni löser den här så får vi x är lika med positiv 1 och x är lika med negativ 7. Det här är nollställe, så om man gör den till en funktion så sätter ni y eller f av x naturligtvis. X minus 1. X plus 7. Vill ni komplicera den så kan ni göra på det här sättet. A multiplicerar med x minus 1. Och sen har vi b. X plus 7. Inte lika med 0. Så b får ni bestämma. A och b. Det blir exakt lika. Som ni får. Så det är allmän form på det. Och sen ni kan multiplicera naturligtvis. Men det blir en annan grej. Ni får leka med den. B. Minsta värde är då x är lika med negativ 3. Kommer ni ihåg den här funktionen? X plus a upphöjt till 2 plus b. Minsta värde hela tiden är b. Så kan vi säga om x är lika med 3. Så a måste vara måste vara 3. Så vi kan sätta in det. X plus 3. Upphöjt till 2 plus b. B bestämmer ni. Det spelar ingen roll. Ni kan göra det till 5. Det spelar ingen roll. B är vilket tal som helst. Ska vi titta på C då? C är lite mer lite mer begränsad på något sätt. Vi använder fortfarande den här formen. X plus A kvadrat plus B. X är positiv 2. Så måste vara X är. A måste vara negativ 2. I kvadrat. Och den minsta ska vara 10. Ja, därför att om det är x är 2, minus 2, det blir det 0. Så får vi vertex som är, eller minsta värde som är 10.